Best points of TP Open 3rd edition. Yeah.
Oh!
vi leder 4-2. Jag hade blivit breakad så här mycket i hela mitt liv. Ja! Förlåt, det är inte riktigt. Jadå! Ja! Den här jävla matchen! Hade du bara spelat 10% för kanske... Kan jag se på det? Vinner du! Jag har gärna att gå in där alltså.